Nu är vi på väg till Nybro, Svartbäcksmåla. Vi ska reka banan och träffa Karl Ulvenen. Där han får berätta lite om banan så får vi köra en practice round helt enkelt. Tjena, jag heter Karl Ulvenen, sponsrad och teamkoordinator för Team Inom Sweden. Jag bor här i Nybro, nyinflyttad för i år. Spelar discgolf nu i snart 20 år, så känns väldigt kul att få komma hit till ett så vibrant community och hjälpa till att utveckla discgolfen här i Nybro. Min nya hemmabana då är här i Svartbäcksmåla. Grundades 2021 och är utvecklad av styrelsen i Nybro discgolfklubb. Anders Liftner, Packe Johansson, Peter Agneham, Linus Johansson och Lennart Johansson. De har gjort ett jättejobb här med att lägga två stycken slingor på väldigt fin skogsmiljö här i Nybro. Sen byggde vi även till en korthållsbana, en niohålsbana som går runt vår driving range här i år då. Och den har ju lockat till sig en helt ny klientell här. Mycket yngre och äldre som spelar har börjat spela på grund av den då, så det är väldigt trevligt. Ja, mitt favorithål är ju helt klart hål 14, flipper, 105 meter, väldigt trångt genom skogen, måste vara väldigt precis med sin drive. Har även en väldigt, väldigt fin green då framme i en glänta där, så det tycker jag är väldigt bra om det hålet. Vinnarskåret här på Heatland Open skulle jag nog ändå säga är någonstans runt minus 20, minus 25 där, beroende lite på hur vädret ter sig för oss. Det är ändå en ganska svår bana, men den är väldigt scoreable och skulle bli förvånad om inte någon går tvåsiffrigt här, åtminstone en runda. Här i Svartbäcksmåla så måste man kunna sina turnovers om man är högerhänt. Väldigt viktigt kast att kunna få late turn på sina drives. Jag skulle säga att fairway-driven är det som får jobba väldigt mycket här för många. Sen måste man ändå vara väldigt precis med höjdskillnader. För det är en hel del höjdskillnader på banan som man behöver vara duktig på och kunna hålla sina kast raka även uppför men också nerför. Så det är en ganska schysst variation på kasten här. Men jag skulle ändå säga att turnovern är den som kommer att jobba mest för högerhänta. För vänsterhänta så är det en liten annan historia. Då får man jobba mycket med sina hyzers. Så om man har en lång forehand så har man lite fördel på den här banan. Varmt välkomna till en ny video här på Heatland Disc Golf. Idag är vi i Nybro på Svartbäcksmåla och ska spela en practice round här med Karl Ulvenen. Tjena. Det är ju då inför sista deltävlingen av SGPT och SDGAT, Heatland Open. Och Kalle ska visa hur man attackerar banan som NPO-spelare. Och jag får representera oss amatörer, alltså MA3 och neråt, men även damklasserna då, som spelar en lite modifierad bana. Så får vi se hur banan spelas för oss amatörer. Då kör vi. Hål 1, berätta Kalle, vad är som händer? Ja, men här tänker jag ju lite att man som högerhänt får spela mycket på turnover då liksom. Och man har ju både OB lång och sen är man väldigt stängd ut till vänster, så det gäller ju att vara ganska precis i sin turnover och ändå ha längden med sig så att man både kommer fram till cirkeln men inte går för långt. Har man en längre forehand kan man ju självklart använda den också, men då ska man tänka på det att OB sträcker sig med hela högersidan, så det är viktigt att liksom, ja, hålla sig på fairway och inte såga av den tidigt, då går man OB. Mm. Och det här hålet spelas då som en par fyra för damklasserna och MA3 och neråt, så att ja. Ja, får man ändå en putt på. Kort par fyra här för amatörerna, så att det går ju att få igen här om man har lite distans då. Ja, det var lite tur. Ja då. Här finns det ju lite olika routes man kan ta. Om man har lite mer krut i armen så kan man ju gå hyzerbomben ut över skogen och falla ner. Ja. Eller så går man rakt på med en stabil midrange och låter den falla in mot korgen liksom, vilket det är. Vi har alltså 105 meter, hål 2. Samma för både Pro-Ams. 2 meters minus i höjdskillnad.
Så Kalle får visa vägen. Gillar han den? Ja då. Sitt. Den är bra. Lite snabb green, men... Men circle lite då, va? Ja, det blir en circle lite. Ja, jag kastar en Wraith här på typ max distance power, så får vi se vad som händer. Ja, det var exakt där jag hade tänkt gå. Sip. Ja, den kan nog ha stannat precis innan. Lite lång eller? Ja, lite lång, men det såg ut som den träffade ett träd så att den ändå kom tillbaka lite. Ja. Så den borde vara bra. Sjukt snyggt att ha typ en stenskulptur eller något sånt där, eller? Ja, eller klubbloggen tror jag klubbloggen. Det har pratats en del om faktiskt. Alltså, tänker att man graverar in den i, eller att det blir typ som graffiti, eller? Nej, att man graverar in den i stenen. Ja, ja, det borde ju snyggt. Vackert. Så ja. Så man gör birdie på två. Ja. Tackar. En ganska kort par fyra här, 150 meter. Så det här både Pro och M kommer spela. För att börja med här nu då, så vill man gå en ganska tight hyzerbomb kring luckan för att komma så långt bort som möjligt till en glänta som man ser där. Det är en liten, liten uppförsbacke. Ligger man mitt i den så har man då både till vänster och höger att välja på. Där korgen står ungefär 50 meter rakt fram bakom en stor stenbumling. Vad kastar du då? Ta en destroyer och slänger upp den på rejäl hyzervinkel bara. Låter visken göra jobbet. Ja. Inte så avancerat egentligen. Typ sådär. Landa mitt i där borta. Sweet spot. Ungefär så. 75 meter. Får se om jag kan göra det. Ja, faktiskt. Också med en destroyer, men... Jo då. Snek förbi. Ja, jag kan också kasta frisbee tydligen. Jajamän. Jajamän. Håller takten så länge det. Mm-hmm. Ja, hål 4. Det är mer eller mindre en S-kurva för att ta sig igenom luckan som är där framme på högersidan. Man har OB här efter ungefär 60-70 meter som man får akta sig lite för. Det är egentligen ganska så dryga 123 meter. Jag skulle säga att det spelas närmare 140 ungefär. Så blåser det till där lite, så det är en ganska svår birdie att ta. Ja, det är ganska straightforward egentligen. Man vill essa fram en, ja, i mitt fall en ganska stabil destroyer. Men någonting som kommer tillbaka lite på slutet, så att säga. Mm. You know. Ja. Då har vi hål 4 för amatörerna. 73 meter. Det finns lite varierande luckor. Du kan gå rakt på, du kan gå lite höger, du kan gå lite vänster och gå... Ja, lite hur du vill. Jag tänker att ni ska få se hur jag ska kasta. Det är exakt den luckan jag siktar på som jag kastar. Oj. Vänta. Ja, vi kör därifrån. Clearar OB:et i alla fall. Hål 5 då, 90 meter, 6 meter höjdskillnad. Ja, korgen är rakt på då, så att det är väl bara kastarna som går rakt. Ja, har du något att tillägga? Man vill inte gå lång om korgen, för det slutar ner bakom korgen, ner mot en väg. Det är väldigt trångt på båda sidorna, så är man lite off i sin line här så får man scrambla för sitt par, så att säga. Men utöver det, man landar ganska soft framme vid korgen i och med att det är sand.
i backen. Så man tar inga långa skips här. Så man kan försöka vara ganska precis med att sätta upp framdisken där i cirkeln utan att behöva oroa sig för gigantiska skips eller någonting i den stilen. Om du fick välja att ligga på vänstersidan eller högersidan, vad är bäst då? Då väljer jag vänstersidan. Den är lite glesare än högersidan. Ja. Sen sluttar det mer ner till höger då än vad det gör till vänster. Mm. Så hamnar man ner till höger, då kan det bli riktigt brunt så att säga. Mm. Du kastar en rock? Jajamän. En vanlig hederlig KC-rock, lite inspelad så att den ska flyga så rakt som möjligt då. Ja, där är det. Lite kort men innanför cirkeln. Kom. Ta en se igenom så. Ja, ja, lite kort där med, man gå och putta därifrån. Jajamän. Så ja. Easy bird. Stabil. Under pressure. Ja då. Den sniker in. Bra starframe. Är det? Här står korgen i backen där. På högersidan eller? Ja, exakt. Ja, där är det. Det är på hål 6. Skälby heter det. Det är 119 meter långt. 2 meter i höjdskillnad uppåt. Korgen står borta i dungen där på en liten upphöjd platå. Vi har OB rakt fram som sträcker sig med hela vänstersidan bort mot korg. Så det gäller ju att man, om man då ska kasta foran som Mikael är sugen på, se till att den fejdar in tillbaka. Och för annars ligger man OB längre. Liksom. Ja, precis. Ja. Så, och då går man ju ut ganska tidigt här i sådana fall. Så det blir ett väldigt långt inspel som är ganska touchy med tanke på hur det sluttar neråt då. Mm. Så många diskar filtrerar gärna ner till OB till vänster. Mm. Så beroende på hur man kastar hålet så får man vara ganska noggrann med vilken vinkel man landar disken med i backen då, så att säga. Vad kastar du då? Jag kastar en T-bird, en lite flippig sådan för att få en svepande anhyzer som landar ganska platt i backen. Men inte mycket till amatörspel här, inte. Tja, får man kasta om då så. Då kommer vi då till björnfoten, hål 7, ett av våra svårare par 4. Det är 200 meter långt, ganska mycket höjdskillnad, ungefär 8 meter. Det första man vill göra det är att undvika OB:et som är hela, ja det är inringat där fram till där backen börjar ungefär. Sweet spot är den lilla träflishögen som är där uppe. Man har plattat ut. När man har kommit fram till den så har man en ganska så skarp högerkurva fram ungefär 60-70 meter. Så står korgen på en liten ö då uppringad i en backe. Så man måste vara ganska precis med både utkast och inspel för att ha möjligheten på birdien då så att säga. Och det här spelas då som en par femma för amatör och FPO va? Nej, här har vi ett utkast som ska byggas där nere för att göra det till ett par 4 då. Okay. Så det kommer vara ungefär här, utkastet. Så det blir som upp till sweet spot ungefär 70 meter eller någonting i den stilen. Ungefär sådär. Det där måste ju varit typ 150 meter eller den driven eller? Ja, 120-130 ungefär. Ja, framför stenen där. Framför stenen, ja. Kanske är upp mot 140, när du nu säger det. Jag är lite osäker själv faktiskt på exakt hur långt det kan vara. Tar vi fram kikaren då. Ja, det är 138 meter till stenen. Och du är förbi stenen, så att det är över 140 i alla fall. På Isaac. Här kommer en FPO-tit byggas, men just nu
har vi ingen 10 här då, så att det är fortfarande par 4. Mycket kortare. Du har ungefär 60 meter sweet spot. Du ska rakt fram och sen lite höger då. Korgen ligger ju ännu mer upp höger då, så att jag tänker att jag kastar en forehand. Jajamän. Ser bra ut. Ser riktigt bra ut. Ja. Vackert. Det var. Snygg birdie. Tack detsamma. Ja, då är vi på hål 8. Det är 85 meter långt, ungefär 8 meter höjdskillnad. Korgen står ju rakt fram i en glänta där. Här kan man nog kasta ungefär vilket kast man vill. Jag föredrar att kasta en Star Rock i lite flex så att den panar ut och lägger sig platt där uppe. Värt att tänka på är att inte landa ner till vänster, för då blir det väldigt svårt att rädda sitt par. Det sluttar ner till vänster, eller? Det sluttar ner till vänster väldigt mycket. Det ser ut som vi kommer in i mer skogsområde här istället för sandtag. Jajamän, nu kommer vi till banans andra biotop. Med lite mer traditionell smålandsskog, blåbärsris och granar så att säga. Mm. Lång putt. Aj. Aj. Det är, man får slipa lite på outside the circle puttarna inför Svartviksmåla Open. Det är Heatland Open, ska jag säga. Banans tredje par 4 på front 9, kullen. 161 meter långt med en höjdskillnad på 5 meter. Då vill man då kasta sig genom gluggen och sen till höger, för det ner till vänster så sluttar det ner mot OB hela vägen fram till själva kullen som korgen står på då. Så det man vill göra är att pitcha ut en forehand och sen spela sig upp på kullen där korgen står. Ganska så elakt skulle jag säga. Det gör sig bra för rullar och så vidare om man inte lägger ner disken platt på kullen då. Det är antagligen båda spelar härifrån. Ja, precis. Det är ändå... Hål 9. Så tar vi en knäck på det. Ja, fint. Jag har redan druckit upp den. Tar vi en knäck på det. Blup, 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 blup. Den där är lite early. Men tar sig ändå igenom ganska schysst för mig. Lite hemmatur så att säga. Du kan attackera därifrån alltså. Jajamän. Ja. Också lite tajt. Där ser bra ut. Den är mycket bättre. Men den behöver bli högre va? Nej. Nej, den tog sig bra igenom. Väldigt fint. Bra kast. Så vill man. Ja, kan. Där är korgen alltså. Jajamän. Ja. Flexa. Tillbaka. Si. Jag ska landa lite innan korgen så att den här glider upp mot korgen istället för att försöka gå lång då. För går man precis ovanför kullen så har man oftast en 25-30 meters putt tillbaka i och med att det sluttar ner där då. Så. Mm. Tanken är att försöka landa lite innan korgen. Kanske inte så mycket. Men... Upp. Ja, precis innanför cirkeln. Ja då, snyggt. Whispered. Tack. Det här är ju en läskig putt när man är härifrån. Så man kan göra en liten lofty bid då. Ah. Sitt! Late dubbelmando, djävulszonen. 100 meter långt, 9 meter i höjdskillnad, så det är ganska mycket nedför. Dubbelmando sent, som man måste gå igenom. Sträcker sig ut på sidorna så att säga. Sen har vi en dropzone precis innan
den här lilla kullen till höger. Så det är rätt svårt att rädda sitt par om man missar. Ser man korgen från dropzone eller? Man ser flaggan men inte korgen. Ja. Så det är ett relativt svår räddning. Så det är nästan en automatisk bogey om man missar porten här på första kastet då. Jag ska då försöka träffa i jävelzonen mitt emellan och sätta min birdie. Där är det. Ja, den är igenom i alla fall, men det är en lång putt. Ja. Hål 10 för FPO-amatörklasserna. Några meter fram, vi har 69 meter. Fortfarande dubbelmando som vi försöker träffa här då, men jag kastar en putter så får vi se. Ja, klara dubbelmando. Lite lång. Ja, det är en putt. Kommer vi till hål 11, 300. Det är inte riktigt 300 meter långt utan det är 275. Och det är mest för att vi ska kunna placera korgen på den lilla fina kullen som står där borta så att man ser den från tee. Och det gäller ju att man är clean från tee, annars så har man inte mycket att leka med på det här hålet. Och gärna så långt som möjligt också. Ja, om den kommer tillbaka lite så... Det gör den. Ja, fastnade lite tråkigt där på högersidan. Men därifrån har man faktiskt ändå chans att gå på både höger eller vänstersidan. Ska du kasta eller? Du ska inte köra här faktiskt. Nej, jag vågar inte. All right, hål 11. Ungefär 70 meter fram så kommer de bygga en FPO-tee här då. Fortfarande par 5. Första kastet är väl egentligen en liten lätt hyzer. Du vill in rakt och sen lite vänster helt enkelt. Så... Det var lite tajt. Oj. Det är tufft. Ja, det blir tufft. Det är dags för Albatross på film. Det hade varit något. Ingen albatross, men... Väldigt enkel approach för birdien. Chans på igen. Ja. Jag tänker att vi säger att det finns inga träd så kastar vi en halo-boss på väldigt mycket anhizer. Ja, det finns inga träd. Ja, riktigt bra scramble. Oj. Kick. Ohoho. Ja, kalkylerat. Lite tree love. Du powergrippar när du puttar alltså? Ja, inte riktigt. Fangrippar. Är det? Ja, typ så. Ser ut som du höll den? Nej. Typ det där? Ja, ingen powergrip faktiskt. Jag brukar köra... Ja, fuck you-greppet. När du kastar också? När jag kastar, ja. Fuck you-greppet alltså. Ja, Jesper Lundmark och Andreas Dakander som visar mig det för väldigt många, många år. Ja. Just för att jag inte kunde supporta en vanlig staggered stance så att säga. Har du fortfarande problem med foten eller? Ja, den är väldigt ostabil men med det här skyddet så funkar det ändå att kasta och rotera och allt sånt. Men det är väl en av anledningarna så att jag inte kastar lika mycket längre som jag gjorde förut. Till hål 12, fällkniven. 141 meter långt och ungefär 3 meter höjdskillnad. Då vill man först ta sig igenom stora luckan här och sen bort till höger så långt som man kan. För att sen göra ett inspel bort mot korgen då. Finns det två olika luckor man kan gå i både höger och vänster. Sen vill man gärna se till att inte gå för långt. För ungefär 7 meter förbi korgen så är det OB. Som sträcker sig hela högersidan längs med vägen som går där. Och här finns ju även då
en inside line som man kan gå för igen om man vill. Men där kan det kosta väldigt mycket om man tar sig ut tidigt i skogen eller tidigt ut på vänstersidan då, om man missar den. Så ja. En typ sweet spot. Sweet spot. Här, inte distansen. Det handlar väldigt mycket om placeringen här. Distansen är svårt att sätta den så mycket bättre. Sen kan man nog gå insidan. Ska försöka träffa den luckan. Är det eagle line här alltså? Ja, exakt. Exakt. Oh. Nej. Ja. Jag vill se det försöka en gång till. Ja. Den är väldigt svår att träffa. Den är bättre. Den är parked. Kvitt. Mycket huggorm. Nej. Kommer vi till hål 13. Murgrönan. 110 meter långt. Ingen höjdskillnad. Man har både högerluckan för högerhänta hyzers och även vänsterluckan för vänsterhänta hyzers. Så jag skulle säga att det här är lite av ett must have hål. Det är klart man kan hitta lite trouble in på vänstersidan, väldigt tät skog. Samma även då in på högersidan om man går lite för långt. Men det ska inte vara några problem för de flesta att ta sin birdie här. Lite hög. Ja, den är nog in i skogen. Ska vi se, det här hål 14, flipper, 105 meter långt, ingen höjdskillnad. Ganska straightforward, en trång korridor. Vill gärna landa lite innan korgen så att du glider fram till korgen. Framförallt se till att inte hamna inne på vänstersidan där vi har planterad tallskog. Så det är väldigt trångt där inne. Det är lite öppnare på högersidan, men jag skulle säga att man vill hålla sig så rakt i som möjligt här. Det är väl ungefär sådär man vill göra. FPO och MA3 och neråt så har vi 81 meter par 3. Fortfarande lika tight. Tänker att jag kastar någonting på en forehand, flippigt, hårt och bara tar mig så långt som möjligt. Typ sådär. Kom igen. Ja, det är en långkutt kanske. Utanför cirkeln. Har du en längre comeback där? Vad hände? Snyggt! Nice! Ja, det var en ganska grov retur alltså. Tack. Annars är det en väldigt trevlig green att stå och putträna på här inne. Ja, men berätta om hål 15. Ja, hål 15, ravinen, 210 meter långt, sweet spot, ungefär rakt fram. Man vill gärna ligga lite till höger för att sen då ha en hyzer in på korgen som står bortanför själva stenröset. Det man inte vill göra på det här hålet, det är att ligga antingen till höger eller för långt till vänster. Då har man det väldigt tufft att ta sig ut på fairway igen för att kunna rädda sitt par då. Men tar man sig igenom första dungen här, då ska man ha chans på en ganska lätt birdie.
Fan bra va? Ja, den är jättebra. Klockrent. FPOT har vi lite längre fram. De har inte byggt tin här, men det kommer vara en tee här. Och det är ungefär 150 meter par 4. Vi vill upp över den här kullen rakt. Lite vänster, men ganska rakt då, så att jag kastar en race, får vi se hur det blir. Ja, hade jag missat trädet där, ja, så. Ja, hade du missat trädet hade den blivit riktigt bra. Hål 16, svanken, 95 meter, 6 meter höjdskillnad, svagt uppför. Det är lite av en masket som Bui sa. Man, det man vill undvika är väl att kasta för långt till höger, för det sluttar ganska snabbt ner där. Mm. Men utöver det så är det egentligen bara rakt på. Det är bättre att hamna på den sidan. Ja, då har du i alla fall en putt. Mm. Det var en bra träff. Det här är ju en riktig death putt så att säga, om man ligger på den här sidan. Snyggt. Ja, det sluttar rätt rejält här om man skulle airballa någonting. Ja, det gör det. Så går man ner där så har man en riktigt lång retur. Mm. Ja, då är vi på hål 17, urskogen. 145 meter med ungefär 7 meter i höjdskillnad. Man vill ta sig ganska långt fram till vänster och sen ha en late flip då ner mot korgen som står ner till höger. Sen så följer OB hela högerkanten, svänger runt och öppnar upp sig borta vid korgen. Så det man absolut vill undvika det är att kicka ner till höger, för då går man både OB och ligger ganska så brunt för sitt inspel då, så att säga. Så här kan en ganska smart idé vara att skjuta efter par så att säga. Kasta en hyzer bort, lägga sig uppe på platån och sen spela ner sig till korgen. Så mycket svårt par 3. Så typ sådär. Ligger man ganska bra, safe play. Ja. Det här känns ju lite mer mänskligt. Hål 17 har vi front tee här då. 90 meter, fortfarande 7 meters höjdskillnad neråt då. Här då så är ju korgen bara rakt på. De kommer bygga en ny tee här för front tee här då, så att men vi kör härifrån. Jag kastar en forehand turnover bara, så får vi se. Lite OB. En OB? Kan vara OB, men kan vara safe också. Den är så tajt alltså. Det är ganska tajt på högersidan OB, även där framme. Är den OB? Ja. Ja, hål 18. Stupet, 100 meter långt, 5 meter höjdskillnad. Det är alltså ett stup precis bakom korgen. Så det här hålet brukar generera riktiga death putts. Man vill välja sin lucka och landa lite kort om korgen och försöka skippa fram till korgen mjukt och fint. Så man kan antingen gå i högerluckan med en hyzer eller vänsterluckan med en unhyzer eller en forehand om man har det. Jag brukar kasta en T-bird här i högerluckan och försöka skippa fram. Lite fint. Ja, nu missar jag den. Där har man en long putt circle's edge ungefär. Åh, vackert. Ja då. Handicaps parkering. Shit. Shit. Yeah.
Men mer parkt än så blir man inte. Hej! Såg jag inte. Var min tvänning? Det var bara mina som halkade ner, tror jag. Easy bird. Blick på din väska. Easy par. Ah, oj då. Den gick en bit förbi. Iskall. Lite deffat får man ju klara av. Mycket trevligt. Kul att ha er här. Ja. Hoppas ni gillar banan. Mm. Och hoppas ni där hemma har tyckt det varit intressant att kika lite här. De håller på att fixa och trixa lite här fram till tävlingen. Då, så att det kommer vara lite mer uppfixat och lite nya tees. Framförallt för damerna då. Men om ni gillar videon så glöm inte att gilla, tumme upp, subscribe, notifikation och så vidare. Så ses vi i nästa video.